Tappar boll till Marcus Berglund. Fyra mot tre. Henke Sjöström på, bra. Oj, bra lirat av Henke Sjöström fram till Martin Tokos. Är det Henke Sjöströms första poäng? Eller? Vi har Max Wahlgren med bollen direkt och ett hyperfarligt läge från Max. Max är fantastiskt bra på... Oj, där har vi 1-1 och det är Jocke Pettersson. Jocke Pettersson, pass från Jonas Berg. Mål får ner den lite mer, inte bara spela uppe på Ljunggren och Alex. Utan ner sådär, bra ja. Lirat av Jonas Svahn fram till Johan Eriksson. Och... han gjorde precis som, precis som du sa. Nu ska vi se om Svahn får upp någon fart. Det brukar sällan vara ett problem. Fint spelat. Bra lirat av Svahn fram till Jim Johansson. Jättefint av Svahn som trampar runt och sen hittar en fin liten... 11.05 av andra perioden. Bryter. Oj! Vart går den här bollen vägen? Det är Jonas Svahn som virkar in den. Jag vet inte varför Årby inte tar den där. Det är farligt av Granar som ligger högt upp med tre spelare. Ja, tre här kommer igen. Och det är Fredrik Edholm som nyper dit den. Bra skott. Där hittar Patrik Svensson in på Max. Så står Omar. Fart har Nystedt. Och en ride hela vägen. Nästan så han blir upphakad där i skottögonblicket. Ja, precis. Oj! Där nyper Marcus Berglund dit den. Slarv och Granlo. Till Max. Där känner vi igen. Snyggt. Ja, bra lirat där av Patrik Svensson där. Sitta där går bollen nu och hamnar på knä och tänker att man ska försvara. Utan att man tar de här. Och bra läge av Tokos. Det är mål. Stolpe, målvakt in. Bara vända runt och sticka. Precis, nu lite flyger vi. Lite som här. Bara köra och så har vi bra lirat av Svahn fram till Lukas Harnes. Svahn lockar upp tre poäng som är det viktigaste. Det är ingen snack om den saken, men man vet att här har läge på Johan. Alex kommer på bortre. Oh, men Johan hittar in den. Finns passning av Ketil. Vi hoppar vidare till Linköping. Sirius. Oj, där har vi den. Hattrick av Johan Eriksson.